Jag kommer ihåg så väl 2020 när magkänslan dyker upp att det är någonting som står fel till. Med nyfikenhet valde jag att följa den och strax därefter föll pusselbit efter pusselbit på plats. Det var som att kunna se med sina ögon för första gången igen. Ett helt år gick efter att ha kämpat med att väcka människor online och det var nu dags att kliva ifrån informationsfältet och göra något åt saken på riktigt. Okej, då tar vi det från grunden. 1, 2, 3! Nu tar Max över här och ska instruera hur det här kommer gå till när vi ska tåga vidare. Skicka grundlagen! Come on.